Herregud vad högt man ska sjunga alla låtar. Jag ber om ursäkt för det. Mår ni bra? Ja! Mår ni dåligt? Nej! Hur mår ni då? Bra! Där. Har vi någon mer önskelåt än Bajamaja? Du är grönt. Bananerna. Benny Barnvakt. Har jag gjort den? Gud, det har jag. Den har jag aldrig spelat själv. Alltså jag har sjungit in den en gång. Så. Hur går den? Bananerna. Du har så fel någonting. Benny Barnvakt. Alright, har vi någon mer låt? Ska jag gå och kissa ner mig eller vad sa du? Jaha, den! Ja, kul! Alltså det är så bra nu när det går så bra för Sverige i fotboll. Så det är ju jättekul att sjunga fotbollslåtar. Fick den stora äran faktiskt av McDonalds att göra deras officiella EM-låt. Jag som inte ens är skillnad på bowling och hockey liksom. Jag skulle göra fotbollslåt och då gjorde jag det. Den spelades 2 gånger sen åkte Sverige ur. Men ja, visst, självklart, jag kan köra en snutt på den. Men jag kan inte sjunga denna låten utan er hjälp. För någon anledning så har jag plockat den väldigt högt också. Så det är egentligen bara hundar som hör mig. Så högt är det att sjunga sen. Här är vårt svenska roll. Det är den grejen jag vill ta i på. Fixar ni det? Ja! Ja, vi testar igen. Här är vårt svenska roll. När Sverige skjuter rakt i mål. Kämpa tills vi guldet når. Nu ska vi visa dem vad skåpet står. Yeah, right. Så kom igen. Vi kanske kommer ett år när allt kommer gå bra. Eller vad tror ni här i Västerås? Tror vi på Sveriges svenska landslag? Det är så fult att ljuga. Här är vårt svenska mål. När Sverige skjuter land. När Sverige skjuter rakt i mål. Wow! Okej! Okay. Här är vår svenska roll. Wow! När Sverige skjuter.